Emil! Vilken fin tröja du har. Eller hur? Det är jag och Jocke tror jag som reppar idag faktiskt. Ja. Ja. Frag Zone. Det där var ju en av de första tröjorna vi släppte i branschen. Man kan tro den utfettad, men den har faktiskt en sån här liten grå. Den var aldrig helt svart. Nej, nej. Men nu har vi släppt en ny t-shirt. Och kolla, där är det Jocke också! Pilletta, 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 letta, letta dig, det finns inget. Jag känner inte honom. Alltså tröjorna avslöjar ju att ni ändå har någon form av connection. Det har vi faktiskt. Ja. Vi har också en connection i, vad var det vi pratade om nyss? Spel. Något helt annat. HD-texturer i Connection. Men nu har vi en ny t-shirt och den finns ju inte i tryckan, det är en sån här förbeställtströja. Men vi måste ju använda någon form av augmented reality för att visa dem på er liksom. Är inte vi som alltid säger på sätt att man inte ska förhandsboka saker? Den här gången. Man ska, den här gången man ska inte förhandsboka, man ska förhandsbeställa en snygg t-shirt. Ja. Vilken ordsmedel du är. Vi kan göra en Star Citizen också och göra någon form av inbjudan till en fest där man får ta en massa pengar för att sen annonsera t-shirten. Och sen får man köpa t-shirt. Ja, kanske. Den finns på bild, men kommer aldrig finnas i väg. Men kan inte ni två bara liksom ställa en så här klassisk t-pose så kan vi liksom använda så här augmented reality. Vadå? Så här. Så. Ja, fast nu står du bakom honom, det blir jättekonstigt. Ja, ska du stå så? Okej, okay, men jag står... Hur har du tänkt? Ja, men, nej, rakt fram, båda två. Vi ska stå så eller? Kan spreva varandra. Det här är helt. Hur tänker du? Jag kan flyga. Okej, okay, stå helt vanligt. Jag är inte det. Ni, okay. Och så kör vi på det här. Augmented reality magic. Va? Betyder det här att han ska jobba med video igen? Ja, jag tror det. Videofoto. Men jag går och kollar till mina HD-texter. Jag går här åt faktiskt.